För att aktivera sin integration mellan Raptool och Fortnox så går man till länken som ni får skickad till er. Så skriver man in sitt företagsnamn som är med i samma mail och sitt lösenord och klicka på login. Välj en användare, klicka på setup, integration, man väljer Fortnox i drop-down-menyn här. Klicka på Activate och då startas Fortnox. Och där loggar man bara in med sitt användar-ID och man måste vara inloggad som administratör då. Eller ha tillgång som administratör och Fortnox integration måste vara aktiverad. Och man loggar bara in då och godkänner integrationen och sen skickar man ett mail till oss att det är klart. Det är allt.